Ja, som ju verkligen har sett sina bästa dagar. Min syster har inte förlorat förmågan att sprida pengar omkring sig. Vill du vara vild och flytta på dig nu? Jag skulle gärna ha någon att prata med. Men nu har det blivit ganska kallt. 3 grader. Gäster och sommarstugor. Nej, men det låter, förlåt nu bara, men det låter på något sätt så simpelt. Förresten är tarmen mätan sönder. Som du höjt oss till godhetens ideal och gett oss kännedom om vårt gemensamma ansvar. Där har du meningen om målet med vårt liv. Framåt. Framåt, vänner, kamrat. Nu är Körsbergsträdgården min!